Jag vet inte, för när jag är där säker med någon mat i alla fall. Korv med matriksmos och makaroner och sånt, det är det jag äter. Kolhydrater innehåller väl all mat? Inte se. Om han inte ska äta kolhydrater, då kan han äta kött, då kan han äta kyckling, då kan han äta allt. Hakus diabetes är ju inte enkelt, den alltså han har ju diabetes. Thank you.
Tu asa, por